Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så kör vi en liten lookfantastic öppning och det här är inte mindre än the birthday box. Så lookfantastic fyller år i år igen och då är det dags för en liten specialbox. De är alltså brukar vara lite lyxigare, lite special. Det brukar vara någon sån här typ av lookfantastic exclusive typ. Jag kommer inte riktigt ihåg vad det var förra året bara för det. Men riktigt, riktigt kul. Grattis lookfantastic. Ni vet att jag älskar lookfantastic. Jag lämnar en länk här nere om ni är sugna på att starta en prenumeration. Om du aldrig har handlat för lookfantastic och vill handla lite smink eller skönhet. Och lite andra länkar. Så lova att använda dem som passar dina behov. Så att jag tjänar lite pengar så att jag kan fortsätta driva den här kanalen. Och du får lite eventuella rabatter. Men idag så ska vi öppna den här. Jag vet inte varför det stör mig, men jag hatar när de gör två olika. Alltså ett lock är en, att de inte riktigt matchar. De är ju väldigt, väldigt fina, men de matchar ju inte riktigt. Här ligger den lilla katalogen som vi struntar i. Oh, en liten L, precis som vanligt. Oh, det är Angelina Jolie på den. Det här är ju L, den fulla tidningen som man kan köpa i butik. Riktigt härlig grej att ta med i boxen. Varje månad får man den. Och den är liksom i det här lite smidigare formatet. Men det är hela vanliga L i den. Älskar det här. Det här hade liksom kunnat vara på locket med. Beautiful. Känns inte som en överdrivet tung låda. Jag har inte sett en enda video eller Instagram grej, Nemas någonting om det här. Så det ska bli spännande. Oh, nu ska vi se. Det första som min femåriga systerdotter kommer att älska. Och vi har inte längre något badkar. Det här är, som jag trodde, lookfantastic x bubble tea bath and body. Det här är alltså en do not eat me. Det här är alltså en badbomb som är i collaboration med lookfantastic specifikt. Har inget badkar längre. Vill gärna veta hur den här luktar då. Så det ska jag göra någonting åt nu. Min femåriga systerdotter kommer älska den här. Oh my sweet sweet banana Jesus. Helvete vad gott den luktade. Det luktar typ det där banan. Sött, nej inte banan kanske, någonting sött. Det är fungal tea and sprinkles. Ja, älskar det. Har jag tur så låter femåringen mig att bada med henne när det är dags att testa badbomben. Om jag har tur, det har jag inte alltid. Nästa produkt är ifrån Pixie by Petra. Och det här är deras glossy lip plumper i Lip Lift Max i färgen Honey Sheen. Det här är någon typ av travel size tror jag. Jag ska slap it on right away. Mitt läppstift börjar försvinna lite och jag ber om ursäkt för det, men jag har redan jag kan inte applicera om det. Så för det här är när jag testar nya grejer från Physicians Formula. Det har inte kommit på kanalen än, men det kommer. Oj, luktar jättemycket mint. Ah. Yes. Okej, den här var fin. Så fin. Yes girl. Okej, den här ska jag ha till jobbet imorgon. Shit, alltså jag vet inte om ni ser det. Super mycket gloss, ganska mycket skimmer, mycket pigment. Oj, nu känner jag det. Nu börjar det så här. Det här är en sån här packer up, ni vet. Alltså som ger lite plumping effekt. Det gillar inte mina läppar super mycket, men de är ganska bra just nu. Jag låter den vara på så får vi känna. Verkligen en fin färg, någonting som jag verkligen ser fram emot att använda lite mer. Sedan är det från märket Molton Brown. Det är en bath och shower gel. Jag brukar inte gilla de här dofterna, de är lite för vuxna för mig. Oj, den här luktade jättegott. Jag tar tillbaka allting som jag precis har sagt. Det här är alltså i doften Orange and Bergamot. Jävlar vad gott den luktar. Det här är sån här lite lyxigare bath gels. Vi har fått det vid något tillfälle tidigare. Jag tror att vi fick det i kalendern förra året och sådär. Alla dofter som jag har fått tidigare, jag har fått det både i pressutskick vet jag och lite såna här kalendrar, lite boxar, lite sånt. Så åh vad fint det här läppglanset var. I feel beautiful. Nej men alltså så, men den här doften var verkligen min grej. Den här ska jag nog ställa i badrummet direkt. Några minuter sen spelade jag in en empties och då har jag, visade jag dig att jag precis har gjort slut på massa shower gels. Så det blir bra med den nu där inne. Vad har vi här då? En cleansing gel, Renaissance cleansing gel med illuminating vitamin melting cleanser ifrån Oskia. Och Oskia och
oklart. Väldigt oklart. Är den plomberad tror ni? Nej. Åh jävlar. Oj. Okej, nu får jag ju använda den då, för nu råkade jag ta upp produkt ur den. Det gör inget. Okej, det är ett balm verkligen. Ni vet, som jag älskar. Lite tjockt, väldigt oljigt. Löser säkert upp smink som en dröm. Luktar väldigt, väldigt mycket som Yves Blooms cleanser. Om ni har luktat eller använt den någon gång. Okej, nu har jag kladdat på mig själv och jag har ingenting här att torka bort mig. Det hade jag visst. För jag är en stökig bitch. Okej, super, super spännande. Jag kommer poppa den här in i mitt badskåp direkt. Det kommer snart en video där jag har använt lite smink. Det blev faktiskt lite fler veckor än vad jag tänkte. Och då är det dags att testa lite ny hudvård igen. Den här får jag väl slänga in då. Sedan är det en liten eye cream ifrån Caudalie. Jag har testat ganska mycket ifrån Caudalie. Det här är ett ganska schysst size med tanke på att det är en ögonkräm. Jag har testat ganska mycket från Caudalie. En del saker älskar jag. Och en del saker inte hatar jag, men de är väldigt överdrivna i priset för vad de gör. Och då är det verkligen 50-50. Men I'm all about ögonkrämer. Det här är 5 ml. Ni tänker, gud vad lite. Men 5 ml ögonkräm, du vet, det går du inte igenom snabbt. 2 månader skulle jag säga. Ja, i alla fall 1 månad. Du går inte igenom den snabbt alltså. Så den ser jag fram emot. Jag har faktiskt ingen ögonkräm som jag sådär älskar just nu. Jag har en som jag trodde att jag älskade från Omorovicia. Men ärligt talat så gör jag nog inte det. Jag får testa dem lite igen nu när jag är färdig med Lidl-testet. Spoiler, jag gillade faktiskt ögonkrämen där, så jag kommer nog fortsätta använda den lite. Men samtidigt mycket taggad på att testa lite Caudalie. There's something more, right? Yes, det är en sak till. Innan jag visar den, tips. De här små brukar man få med. De här lägger jag överallt i min lilla så här bakom paletter, i lådan med foundations och sånt. För att samla upp fukt ifrån mitt smink så att inte sakerna blir skadade. Rätt färg, vad är oddsen? Det här är en eyebrow stylist ifrån Sleek, full size i färgen dark. Och det var ju väldigt kul. Om ni inte visste det så har jag använt Anastasia Beverly Hills Deep Brow Pomade i 4 år. Så länge jag gjort mina bryn. Gud vad jag älskar den här läppfärgen. Åh, love it. Men senare har jag gillat det här. Mina bryn är inte jättebra gjorda idag. Jag är så himla trött nu. Men jag har börjat att göra lite mjukare bryn istället för mina kolsvarta. Och då har jag börjat göra slut. För det första vill jag göra på massa av mina pennor. För jag har säkert 20 pennor öppnade. Men jag har verkligen tyckt om det här lite mjukare brynet. Vad tycker ni mot det här, mot mina vanliga? Jag tycker verkligen om det, så jag är taggad på att testa den här. Dark är säkert bra, det är säkert inte svart, men den är säkert bra nog att den funkar för mig. Så mycket taggad på det, så kanske kommer i en kommande lite testvideo då. Är det så? Ja! Det var allt! Badbomben, skitkul! Sleek, jättekul. Cleansing balm, all about that. Ögonkräm, I'm down for that. Den här showergelen, inte jättestor men luktade som en dröm. Kommer använda imorgon bitti. Och det här läppglanset, det är lite plumpande, jag kan inte riktigt svara på hur effekten var, men det känns mintigt. Stack lite grann, det har gått över, det gjorde inte ont, det sved inte. Väldigt, väldigt fint. Kommer nog med stor sannolikhet använda imorgon bitti med, den kommer få stå kvar här på mitt lilla bord framför mig. Så himla taggad, älskar Look Fantastic boxar, ni gör en av de bästa boxarna på marknaden, tycker jag är alltid lika nöjd med dem. Det här var riktigt bra box, det är inte så ofta jag kommer behålla allt. Ja då, förutom badbomben då, men den kommer jag kanske få utnyttja då med min 5-åriga systerdotter. Så tack så mycket för att ni tittade på den här videon, jag hoppas att ni är taggade på kommande videor. Jag vet att jag har varit lite slappare än vanligt med videor på senaste, även om ni har fått era videor. Jag är lite sugen på att börja vlogga lite grann på kanalen. Och jag tänker att idag ska jag göra det. Men jag ska göra det snart. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon som sagt. Har ni några önskemål på vad ni vill se för videor snart, så glöm inte bort att lämna en liten kommentar med det. Så att jag vet det, så kommer det givetvis. Den här veckan blir det bland annat lite empties. Kanske lite när jag testar, jag är lite osäker, kanske lite Physicians Formula, alltså den looken jag gjort idag. Och lite så får ni se hur det blir helt enkelt. Hoppas att ni har en fantastisk dag som sagt. Vi syns igen i min nästa video. Glöm inte bort att prenumerera innan du går härifrån. Och sen syns vi igen i min nästa video. Bye!